Och en annan tradition, en lite mer okonventionell tradition som funnits i filmkrönikan genom tiderna, det är att spexa och bjuda på sig själv. Och Gunnar Oldin, som ni har sett några gånger nu under kvällen, är väldigt proper programledare som pratar så här. Till och med han tryckte in en paj i ansiktet för att när han pratade om humor i ett av sina program. Och det finns en hel radda med andra programledare som också har klätt ut sig till olika karaktärer och spexat. Och kritikerna har kallat det buskis och bullybumpa, men egentligen är det ju inte så långsökt skådespeleri att ligga ute i grund för det vi kritiserar av filmen. Så att det är inte så konstigt att man vill prova på det lite själv. Vad gör du? Nej, gå inte dit! I'm just a sweet transvestite. Det var ju grymt roligt när jag var transa och körde Rocky Horror Picture Show. Jag hade en producent som hette Arne Hedlund som gillade att försöka spexa med mig. Så jag vet en gång när vi gjorde ett inslag om skräckfilm, då hörde jag hur det liksom... Det var någonting som hände i studion. Då hade han skickat upp någon och klättrade i taket som skulle släppa ner små plastvampyrer över mig mitt under sändningen. Tyvärr så sabbade jag det genom att jag märkte att vad är det som händer här uppe nu? Hör du, Jens Henrik? Vad säger du om den svenska filmskörden? Har det varit ett fint år? Jag undrar lite om ni hade så här spexelement i programmet med utklädning och sådana. Nej, vi hade vanliga kläder på oss. Det var väldigt seriöst. Ja, men man klädde inte ut sig Aktuellt heller. Nej, det hindrar inte att senare programledare har gjort det. Ja, men det har jag inte varit bra. Och det är många som har gillat programmet där jag klädde ut mig till nunna och sjöng Sound of Music. Men nu är det dags för avdelningen Snyft på bio. Regarding Henry heter den. Och han köper en hundvalp på stan och ger till sin familj. Och det är väldigt tårdrypande. Och då vet jag att jag, när jag hade visat det i klippet, så började jag. Vi visar en scen till som fint sammanfattar den här filmens tendens. Det uppskattades inte. Nej, det verkade så gör man inte. Hjärtlöst och kallt. Jag börjar gråta. Måste jag sitta här? Men det var ju många kollegor som tyckte det var jävligt dåligt också. Men det är ju deras problem. The man's gotta do what a man's gotta do, men... Det finns också en variant där jag dyker upp på stranden i Jane Campions film Pianot och säljer persiska mattor av någon mystisk anledning, så kom inte det med. Kanske Nils Petter som klippte bort den. Jag förstår inte varför. I och med att det här är sista programmet så vill vi förstås också blicka framåt. Och som flera journalister...